Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Unboxing, unboxing! Va? Nu sa jag det ju 4 gånger. Varför gjorde jag det för? Jo, det är för att det är dubbel unboxing idag. Jula vs Lidl. Hur ser de ut? Samma grej, men en är från Jula och en är från Lidl. Ja, det var nämligen så här att... ja... de slutade sälja de här på Lidl. Och sen var jag in på Jula och så hittade jag den här. Men i samma veva så var en kompis in på Lidl och då hade de börjat sälja de här igen. Men det sa inte han till mig, för han skulle ge den till mig i julklapp. Så jag vart lite snopen sen. Så därför blir det en dubbel unboxing. Och tar och jämför de här. Och ser vilken är bäst helt enkelt. Så, ja, det var lite kul att man lyckades få en sån julklapp och så hade man hittat en, men ja, lite lustigt. Men det har varit ett roligt videoklipp, så det, vi börjar med den här ifrån Lidl. Pappförpackning, det uppskattar jag, inte massvis med plast. Och, ja, tar ur den, ska vi se. Tomt, inget mer. Och vi har... en extra grej här för att sätta på den här. Och det är olika kvalitet på dem. Den här är lite strävare och den här är lite mjukare. Jag vet inte om det syns i bild. Ja, kanske. Nu syns det nog kanske. Ja. Och sen har vi dra ut handtaget och allt som går. Har vi längden där? Så, ja, men då tar vi och öppnar ifrån Jula. Ska vi se hur den ser ut. Plast. Hård plast dessutom. Här pratar vi mycket plastskatt. Den är faktiskt dyrare också. Jag har för mig att den här kostar... var det 59 eller 69? Ja, jag är osäker, men jag lägger länken nedanför här så ni kan hitta den. Det blir svårt att länka till den här ifrån Lidl eftersom de säljs ju bara i butik. De har ingen hemsida vad jag vet som man kan hitta någonting på just. Men ja, det var deras tyska hemsida. De har inga priser där. Men vi tar och öppnar, ska vi se, en stor pappskiva här, ja. Och så har vi den här. Och vi har faktiskt... oj. Jag har för mig att det är nästan dubbla priser på den på Jula. Så. Men vi har 2 stycken såna här. Och det är 2 stycken sträva. De ser exakt lika ut. 2 i reserv. En mer än från Lidl med andra ord. Och sen har vi en till här. Och det är samma sträva. Så det är 3 likadana. Varför ska man nu ha det? Ja, det är väl ganska bra med flera i reserv. Men det var i alla fall 2 olika från Lidl. Så Lidl, tummen upp för 2 olika. Jula, tummen upp för att det var 3 istället för 2. Ja, sen har vi faktiskt isskrapa i änden här. Det fanns inte på Lidl. Så tummen upp för Julas där. Nu ska vi se. Hur lång är den här nu då? Ja, då ska vi se längden här nu. Så, typ. Ja. Men storleksmässigt är de ungefär lika. Nej, Lidl's är lite större tror jag. Men annars längdmässigt, ja... räknar man med isskrapan, då är det ju lika långt, men du kan ju inte hålla där isskrapan sitter. Så egentligen så blir ju den här Lidl's lite längre, för du har handtag hela vägen här. Men totallängden är ungefär lika som ni ser. Det är inte mycket som skiljer, så ja, vilken är bäst? Vad tycker ni? Kommentera gärna här nedanför, få se vad ni tycker. Är det Julas med isskrapan och 3 sådana här, eller är det... Lidl's utan inskrapa och 2 olika. Och svarta såna här. Eller röda.
Ja, här hade vi rött handtag istället. Och där är svart handtag. Samma färger men placerat på olika ställen. Och kvalitetsmässigt, ja, jag tycker de ser väldigt, väldigt snarlika ut. Men det är faktiskt nästan så att, ja, nej. Den här är skruvad med en skruv, ser vi där. Ja, svårt att se kanske. Nu syns det nog att det är en skruv, ja. Och här har vi, ja, det ser mer ut som en popnit. Ja, nu har jag väl gått in på så mycket detaljer jag kan och jämföra de här två olika. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se vad som skiljer dem åt. Nu börjar vintern dra mot sin ände och ja, som sagt, jag fick ju det här, den ena i julklapp. Och, men jag har inte riktigt hunnit med. Det blir så ibland. Jag försöker lägga upp ett YouTube-klipp om dagen i den takt jag hinner. Ibland så blir det inget alls, det kan gå en vecka eller två. Men, man gör så gott man kan när man hinner. Ja. Kul att ni tittar ännu en gång i alla fall och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!